Idag är det dags för distans och här spelar skyttet en vital del eftersom ett missat skott innebär en minuts strafftillägg. Men hur svårt ska det vara att träffa de där prickarna egentligen? Träffytan i liggande skytte brukar man säga är lika stor som en golfboll, 45 mm. Och i stående, då är det en toalettrulle som gäller, 115 mm. Det är inte så svårt att träffa, eller hur? Ja, just det. Det är ju på 50 meters avstånd också. Damerna åker 15 km, herrarna åker 20 km och alla skjuter fyra gånger var. Man kör alltså ligg, stå, ligg och avslutar på stumma och trötta ben med en stående skjutning. Som tur är ska inte jag tävla, men det är det många andra som ska. Östersund, nu kör vi!